God afton. Jag gör många resor runt om i landet. Jag tycker det är viktigt att känna riket på pulsen, att träffa de människor som faktiskt utgör det här fantastiska landet. Häromdagen besökte jag ett äldreboende utanför Stockholm. Det var lärorikt, intressant och faktiskt en smula drabbande. Det är viktigt att respektera de äldre, att ge dem en skoningsfull färd mot livets slut. Det var de äldre som byggde det här landet och det är vår skyldighet att hedra dem också nu när de är svaga och doftar urin. Och här har vi mycket ogjort. Gamla ska inte behöva dofta urin, såvida detta inte är ett specifikt önskemål från deras sida. De ska dofta melon, tycker jag. Eller fläder eller något annat somrigt. Jag var en gång tillsammans med en kvinna som doftade bränd hud. Stank gjorde hon, som om hon nyss kommit ut ur en mycket allvarlig eldsvåda. Det gjorde mig mycket illa till mods, den här doften. Jag tvättade henne noga, tvagade henne med en strävsvamp så hon blev alldeles sårig på hela kroppen. Men doften av bränd hud kom alltid tillbaka efter en stund. Då började jag lurpassa på henne. Jag ställde mig i duschkabinen med draperiet fördraget och väntade. Och där stod jag i timmar. Till slut kom hon in, och mycket riktigt. Hon satte sig på toalettstolen och svedde sina tår med en sippo. Hon eldade upp sina naglar, brände små hårtussar och annat konstigt skit. Vad gör du? Skrek jag. Och hon flög upp helt vätskrämd och kraxade och hoppade och kom med sina ursäkter om att hon försökte lappa ihop huden. Sa att den hade spruckit upp och att hon ville löda ihop den på något sätt med den där sippon. Men det där trodde jag inte på. Så jag kastade ut både henne och hennes eldon. Stick och brinn, sa jag. Vilket väl var ganska välfunnet. God afton.